Hej på jer og velkommen til en ny video. Spiller med i leksakskanalen. I dag med en magisk ball. Magisk ball. Altså magic ball. Og hva den kan, det ser vi her på forpakning. Ok, ser litt konstigt ut. Er det to baller? Er det en? Er det magi? Det skal vi få reda på i dag. Jeg pakker opp den her ballen. Ok, interessant. En anvisning, men den hjelper ikke så mye, eller? Nei, ikke for barn under 3 år skal det være. Ok, her ser vi litt noen ting. Det kan bort, høyre. Ok, interessant. Litt tape. Vi svinger litt ned med kameraen. Ja, jeg kaster den litt opp. Ok. Ja, så, eller så. Ah! Ja, nå har den bytt färg. Og nå er den blå igjen. Wow! Oh! Riktigt häftigt, all right. Nu fattar jag lite, men det var lite häftigt om den byter färg när man kastar den. Den ska göra det egentligen. Kanske måste man kasta den lite högre. Alltså, det här är i alla fall magiska bollen. Trolleribollen som förändrar sin färg i luften. En riktigt häftig effekt. Men måste man ha mycket kraft i sin kast, eller? Så, nu hörni, jag har hämtat ett annat stativ. Och jag vill visa er det hela nu. Jag har kommit på hur man förändrar färgen. Egentligen ska det vara ett långt kast. Men om jag gör det så här då, och snurrar lite. Då ser ni det? Den förändrar sin färg. Magiska bollen. Alltså lite kraft bakom svängen liksom, alltså att man snurrar lite på det. Nu har ni sett det, lite svårt med en hand. Svårt. Så, nu gick det i alla fall. Hoppas att jag kunde ge er ett litet intryck av den här magiska bollen. Väldigt rolig grej helt enkelt när man kastar bollar. Ja, för inomhus, utomhus och så vidare. Om ni gillade videon, ge mig en tumme upp. Ja. Och prenumerera på vår kanal jättegärna. Hej då!